Alltså en Holt, väldigt fin brytning där från Atle Dottir. Andra läge får man dock bollen i sin ägo. Där har vi också 3-1. Vi har reduceringsmål, det är inhopparen. Det är Kivumbi. Och det är Ciankovic som lyfter in den. Ja, det är bra gjort. Det är riktigt bra. Det är 1-0. Det är 1-0 för hemmalaget. Rita Kivumbi. Av Kristin Haugstad. Det vänder åt andra hållet. Stål använder sig av Kivumbi som tar med sig bollen. Kan det bli 2-0 här? Borta laget istället. Men då står ju en. Bra fart nu i Ciankovic. Hittar Kivumbi. Kivumbi. Åh, vilken framspelning. Anvegård! Inlägget då. Nickas undan av Taylor Leach. Kommer hon igen, Jonna, med bra fart som sagt. Och så Kivumbi som får chansen, och det är 1-0 för gästerna. Växjö gör första målet i matchen. Jonna Ståhl kom även in och hon byttes ut mot Jenna Hellström. Här går det för ett avslut där Kivumbi sätter in för... Kivumbi. Och här Nordin tar emot bollen, släpper den till Kåren, och det är inte offside, men det är en superräddning. Kivumbi. Ja, går förbi, kommer fri också. Ska hon punktera matchen? Ja, hon skjuter över. Inhopparen. Här Nordin med en snedträff. Eller förlåt, motståndarnas spelare var det ju förstås, men det var som sprang åt galet håll, om man säger så då. Kivumbi. Ja då, det är inte alls oävet. Försökte hitta... Tanåren, men lyckas inte riktigt då. Det blir lite mer luckor bakåt vad det gäller Vittsjö när Klinga är högt upp i banan. Men det händer ändå inte så mycket, för Stina Lennartsson hinner nog inte upp den här bollen. Som bjuder på flest antalet mål. Det är alltså full omgång. Det här är Kristianstad, inte har klättrat upp någon placering. Men därmed tar lite kliv framåt. Fortsättningsvis är hos Växjö.
Lite gladiatorfight också mellan Anders Nilsson. Och där är inkastet givet till